Men... någonting av det finns kvar här inne. Hon gråter och... skriker och gnäller så jag aldrig får sova i fred. Oj då. Skärp dig. Jag hoppas att ören inte kommer synas så mycket. Nej, men det gör jag. Jag tycker de ska sitta där som en påminnelse så att du aldrig någonsin gör om det där igen. Vad fan håller du på med? Va? Vadå? Familjeliv. Jag har knappt känt honom i en månad och du börjar prata om dagisplats. Jag visste att du skulle göra så här. Vadå, tror du att du kan komma hit och så ska allting vara som förut? Du är allt jag någonsin önskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får mig minnas alla drömmar jag har glömt. Och du är den som får mig hoppas. Du är den som får mig le. All min kärlek får du bära. Hela livet vill jag ge. För du är där när ingen ser mig. Du är där när stormen är. Du är där när natten skrämmer. Du är där när dagen gryr. Och jag vill alltid ha dig nära. När som morgon läggs till år. Och vad livet vill oss lära är att framtiden är vår. Na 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 na. Na na na. Som klockorna har stannat och tiden tycks stå still och man inte vågar säga det man längst i hjärtat vill. Då ska vi ta varandras händer. Då ska vi minnas denna dag och förstå vad som än händer. Är det alltid du och jag? För du är allt jag någonsin älskat. Du är allt jag någonsin drömt. Du är den som får.